1436 matt 2 och matt 2b, 4s plus 9t eller 43, 3s plus 7t eller 26. Vi ska titta på a först. Om man adderar den här så att det blir inte noll så jag måste se till att jag förlänger den så att det blir positiv eller negativ. Och den här också är positiv och negativ och samma siffra framför s. Så om jag multiplicerar den här med vi får se. 3 till exempel. Och den här är med negativ 4 till exempel. Så kommer vi få, om jag förlänger den med 3 så kommer jag få 12s plus 27t, jag förlänger det med 3 också. Lika med, lika Jag förlänger det med 3, 129. och den andra ska vara 3s, äh, negativ 12s också. Jag förlänger den med negativ 4 och jag förlänger den med negativ 4 så blir det negativ 28t. Och Sen förlänger jag det med negativ 4 så har vi 24804. Men det är negativ. Vi ska räkna en gång till 24. 2 plus 1, 8 plus 2 10. 10. Det här blir 0. Och negativt T har vi. Det är bara en mellan dem. Men det är negativt. Den här är ja. större. Så har vi 5. 25. Det blir så. Positivt. Så har vi negativt där. Så det är vi där. Negativ negativt 1. Negativt 1. Så t är lika med negativ, 25. Skriver lite utförligt där. har gärna en penna. Och sen har vi... Ni får välja vad ni vill. Så, hmm, Jag väljer tvåan. Så skriver jag tvåan där, att jag väljer den här. Då. Så här är det 3 s plus 7 multiplicerar med negativ 25 Jag är lika med 26. Och då har vi 3s, den ser ut som 5 man nu. Aj, aj, aj. Eh, Minus nu då, vad blir den här? 35, 14, 175 Jag är lika med 26. Så 3s Hur kan jag göra den att det ser inte ut som 5? Eh, positiv 175 där Positiv 175 Så får vi 3s, kan jag kanske kan sätta den så att uh, vi sätter in liten under så. så 3s Lika med, ja det kanske är bättre där 1, 0, 201 och dividera med 3. Dividera med 3 så får vi S är lika med. Vad blir det? 6 67 67, 20 dividerat med 3 är 18 1, och R6 det blir 18, 2 kvar, 21 dividerat med 3 r 7 så har vi svaret där. För A S är lika med negativ 25 och T är lika med 67. Och jag större lite med att det är min, min S ser ut som 5 och min 5 ser ut som S. <laughs> ja, men Jag hoppas att ni hänger med ändå. Okej, okay. och B är vi nu. Ser ni att det är redan positiv och negativ så den ska jag skulle jag vilja eliminera eller ta bort. Eller göra till noll. Därför att det är redan det är redan motsatta tecken. Så jag multiplicerar bara med positivt 3. Så har jag 3x plus 2y är lika med 65. Och sen förlänger jag den här med 3. Så negativ 3x plus 15 i eller lika med 3. Och den här blir 0. Så har vi. Jag ska göra så här så att vi blandar inte ihop dem, begge två. C använder jag på nästa sida. Här har vi 17 i. Eller lika med. Vad blir det? 68. Går det och det det? Och jag hoppas det. Eh, det med 17. 17. Kan det vara 4? 4 28 Ja, det kan vara 4. Eh, nu har vi i. i är lika med 4. 68 dividerat med 17 gånger 4 är 28 2 där, 4 gånger 1 är 4 plus 2. Det blir 6. 68. Okej. Okay. Och då är vi klara med den och det tar vi vilken som vi ska ta. Skulle ha undvika negativ så använder jag ettan. Där är 3x plus 2 multiplicerat med y där är 4. Så 4 är lika med 65. Så har vi negativ 8 där därför att det här är positiv 8 så negativ 8 där. Så har vi 3x är lika med, vad blir den här? Um, hmm. Får se. 57 57, ja just det. Dividera med vi Dividera med 3 där också. Så har vi x är lika med, den här är 1. Så har vi två där uppe, 27 är det 19. Så om vi skriver här nu för b har vi x är lika med 19. Och vi är lika med fyra. Nu har vi c kvar, bara c. E, nu har jag negativ och positiv, så det är den som jag skulle eliminera direkt förlänger jag det här med två och förlänger jag den här med tre, så träffas de. Förlänger vi 7a med 2 så blir det 14a. Förlänger vi negativ 3b med 2 så blir det negativ 6b. Förlänger vi 6 med 2 och det är 2. Förlänger vi 5a med 3 så blir det 15a. Förlänger vi 2 B med 3 plus 6b förlänger vi 25 med 3 och det är 75 Alltså, multiplicera in betyder det också. Så kanske jag använder ordet som ni använder bara på broktal. men det är ungefär lika. Så har vi 29 a. Eh, åtminstone min a oh, och 9 ser inte likadant ut. Här har vi 7 och eh, till vidare med 29. 29 det kan vara 3 då. A är lika med 3. Därför att om man dividerar med 3, en med 29. Det blir 1. Eh, 29 gånger 3, 29 gånger 3, ja. 27, 3 plus eller, 3 gånger 2, är 6 plus 2. Okej, okay, 3. Nu ska jag titta på min minerräknare också. Så att vi ljuger inte. 87 delar med 29. Ja, det var 3. Okej, okay. när vi är klart med den. Då använder vi inte negativ som jag sa. Så. så jag vill inte använda negativ så använder jag 2-1 där. 2 Så har jag 5 multiplicerar med 5a, så alltså 3. Plus 2b är lika med 25. Så vi 15 där, så blir det negativ 15 negativt 15 så har vi 2b är lika med 10. Då dividerar vi med 2. Då med 2. Så b är lika med 5. Ja, det är 5 faktiskt. När vi är klara så har vi a är lika med 3 och b är lika med 5. Jag måste skriva 5 lite snyggare.